Hej och välkommen! Idag ska vi prata om potenser. Om vi här upprepat addition, då kan man skriva den som en multiplikation. Om vi till exempel har 3 plus 3 plus 3 plus 3, då kan vi skriva den som 4 gånger 3. Och om vi har x plus x plus x plus x, då kan vi skriva den som 4 gånger x eller 4x. Men vad händer om vi har upprepat multiplikation? Jo, då går det att skriva den som en potens. Så om vi till exempel har 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3, då kan vi skriva den som 3 upphöjt till 4. Och om vi har x gånger x gånger x, då kan vi skriva den som x upphöjt till 4. 3 upphöjt till 4 kallas en potens och man läser den som 3 upphöjt till 4. 3 är bas och 4 är exponent. Det finns några lagar som man behöver följa när man räknar med potenser och de kallas för potenslagar. Och de beskrivs här i den mittersta kolumn. Så jag ska försöka förklara dessa lagar med hjälp av några beräkningar. På vänstra kolumn så gör vi beräkningarna på vanligt sätt. Och i den högra kolumn så gör vi beräkningarna enligt potenslag. Så om vi till exempel har 3 upphöjt till 4 gånger 3 upphöjt till 2. 3 upphöjt till 4 kan skrivas som 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3. Och 3 upphöjt till 2 kan skrivas som 3 gånger 3. Så det blir 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3. Som kan skrivas som 3 upphöjt till 6. Men det finns en potenslag som säger att om vi har två exponent med samma bas men olika exponent, då kan vi skriva basen bara en gång och lägga ihop potenserna. Så här har vi en potens a upphöjt till x och här har vi en potens som är a upphöjt till i. Så basen i båda potenserna är samma. Så den kan man bara skriva en gång och lägga ihop x och i. Så det blir a upphöjt till x plus i. Och om vi tillämpar den lagen på 3 upphöjt till 4 gånger 3 upphöjt till 2, då skriver vi basen bara en gång, 3, upphöjt till summan av potenserna. Så 4 plus 2. Så det blir 3 upphöjt till 4 plus 2 som blir 6. Så det blir 3 upphöjt till 6. Så man får samma svar som man fick med vanlig beräkning. Men det blir väldigt enkelt att lösa den med hjälp av potenslagen. Det finns en annan potenslag som säger att om vi har två potenser med samma bas men olika exponent delat med varandra, alltså a upphöjt till x delat på a upphöjt till i, då kan man skriva basen bara en gång, a, och upphöjt till x minus i. Alltså den potensen som är i nämnaren blir minus. Så här har vi en uppgift, 2 upphöjt till 5 delat på 2 upphöjt till 3. 2 upphöjt till 5 kan skrivas som 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Och 2 upphöjt till 3 kan skrivas som 2 gånger 2 gånger 2. Förenklar vi den så blir svaret 2 gånger 2 som kan skrivas som 2 upphöjt till 2. Men om vi följer den här potenslagen så kan vi skriva 2 upphöjt till 5 delat på 2 upphöjt till 3 som basen bara en gång, och det är 2 upphöjt till 5 minus 3. Den exponent som var i nämnaren blir minus. Så 5 minus 3 är 2. Så svaret ska bli 2 upphöjt till 2. Så vi fick samma svar även med potenslagen. Men som ni ser så är det väldigt enkelt att räkna den med potenslagen på vanligt sätt. Det finns en till potenslag där man säger att om vi har en potens a upphöjt till x och det hela upphöjt till i, då kan
man skriva basen bara en gång och multiplicera potenserna. Så det blir a upphöjt till x gånger i. Så här har vi en uppgift. I upphöjt till 2 och det hela upphöjt till 3. Och den kan man skriva som i upphöjt till 2 gånger i upphöjt till 2 gånger i upphöjt till 2. Som blir lika med i upphöjt till 6. Men om vi tillämpar den här potenslagen på samma uppgift, då kan vi skriva den som i upphöjt till 2 och det hela upphöjt till 3 lika med i upphöjt till 2 gånger 3 som blir i upphöjt till 6. Och det finns en till potenslag som säger att om vi har två tal a och b och de multipliceras med varandra och hela produkten är upphöjt till x, då kan man ta exponent av den ena talet upphöjt till x gånger exponent av den andra talet upphöjt till x. Alltså a upphöjt till x gånger b upphöjt till x. Så den tillämpar vi på den här uppgiften. Vi löser den på vanligt sätt. Och det blir 5x och det hela upphöjt till 2 som 5x gånger 5x som blir lika med 25x upphöjt till 2. Alltså 5 gånger 5 det är 25 och x gånger x det blir x upphöjt till 2. Men om vi tillämpar den här potenslagen på samma uppgift så blir det 5 upphöjt till 2 x upphöjt till 2. 5 upphöjt till 2 det är 25 gånger x upphöjt till 2. Så man får samma svar. Och även en till potenslag där vi har a delat på b upphöjt till x. Då kan man skriva a upphöjt till x i täljaren delat på b upphöjt till x i nämnaren. Och den lagen tillämpar vi 3 genom x upphöjt till 2. Som på vanligt sätt blir 3 delat på x gånger 3 delat på x. 3 gånger 3 det är 9 och x gånger x det är x upphöjt till 2. Men om vi tillämpar den lagen så ser vi att det blir 3 upphöjt till 2 delat på x upphöjt till 2. 3 upphöjt till 2 det är 9 delat på x upphöjt till 2. Så man får samma svar. Men det som ni ser är att när man tillämpar potenslagarna så blir det väldigt enkelt att lösa de här uppgifterna. Vad menas med 5 upphöjt till 0? Alltså om det var 5 upphöjt till 2 eller 5 upphöjt till 3 så går det att räkna den som 5 gånger 5 gånger 5 eller 5 gånger 5 och så vidare. Men vad händer om det står 0 i exponent? Och det kan vi ta reda på genom att göra följande. Vi vet ju att om vi har samma tal i täljare och i nämnare så blir svaret 1. Alltså om vi har 5 upphöjt till 3 delat på 5 upphöjt till 3. Det vill säga täljaren och nämnaren är lika. Då blir svaret lika med 1. Det gäller för vilket tal som helst. 2 genom 2 det är lika med 1. 5 genom 5 det är lika med 1 och så vidare. Men enligt den andra potenslagen, alltså den här a upphöjt till x delat på a upphöjt till i lika med a upphöjt till x minus i, kan vi skriva 5 upphöjt till 3 delat på 5 upphöjt till 3 som 5 upphöjt till 3 minus 3. Och 3 minus 3 det är ju 0. Och då kan vi skriva den som 5 upphöjt till 0. Så om lagen stämmer, om potenslagen stämmer, då måste alltså 5 upphöjt till 0 vara lika med 1. Så då kommer vi fram till slutsatsen att vilket tal som helst upphöjt till 0 är lika med 1. Som vi till exempel tar 2 upphöjt till 0, det ska vara 1. Om vi tar x upphöjt till 0, det ska vara 1. Spelar ingen roll vilken tal det är. Om det är 0 i exponenten, svaret ska bli 1. Det är den ena lagen. Och den beskrivs här.
i sammanfattning. Alltså a upphöjt till 0 är lika med 1. Och a kan vara vilket tal som helst. Sen så finns det en till lag som jag beskriver här. Om vi till exempel har 5 upphöjt till minus 2. Vad betyder det? Alltså minus i exponent. Hur ska man räkna med den? Så om vi till exempel har 5 upphöjt till 3 delat på 5 upphöjt till 5. Då kan vi skriva den 5 upphöjt till 3 som 5 gånger 5 gånger 5. Och 5 upphöjt till 5 blir 5 gånger 5 gånger 5 gånger 5 gånger 5. Så vi kan stryka bort 3 femmor. Och det bara blir 2 femmor i nämnaren. Så blir svaret alltså 1 delat på 5 gånger 5. Som kan skrivas som 1 delat på 5 upphöjt till 2. Men enligt andra potenslagen så kan man också skriva 5 upphöjt till 3 delat på 5 upphöjt till 5 som 5 upphöjt till 3 minus 5. Och 3 minus 5 är ju minus 2. Så i det här fallet, enligt potenslagen, så ser vi att samma bråk, alltså 5 upphöjt till 3 delat på 5 upphöjt till 5, är lika med 5 upphöjt till minus 2. Och i första fall, när vi beräknar den på vanligt sätt, så fick vi att den är lika med 1 delat på 5 upphöjt till 2. Så om lagen ska gälla måste 5 upphöjt till minus 2 vara lika med 1 delat på 5 upphöjt till 2. Alltså om vi har en negativ exponent, alltså negativt tal i exponent, då kan vi skriva den som 1 delat på samma exponent med positivt tal. Man kan ändra tecken. Så här har vi 5 upphöjt till minus 2. Och när vi skriver 1 delat på så blir det 5 upphöjt till plus 2. Så då är den andra lagen. Om vi har ett tal a upphöjt till minus 6. Då kan vi skriva den som 1 delat på samma tal upphöjt till plus x. Alltså man ändrar minus x till plus x. Men då skriver man den som 1 delat på a upphöjt till x. Så det är de två lagarna som man också behöver komma ihåg. Alltså vad innebär att något tal är upphöjt till 0? Och det innebär att svaret ska vara lika med 1. Och vad händer om exponent är negativ? Och då kan man skriva den som 1 delat på samma exponent med ombytt tecken. Här har vi några uppgifter som vi ska lösa med hjälp av potenslagar och se hur man kan tillämpa den. Så här har vi x upphöjt till 11 gånger x upphöjt till 6. Och enligt första potenslagen, där vi har a upphöjt till x gånger a upphöjt till e, så skriver man basen bara en gång, alltså a upphöjt till summan av exponenterna x plus i. Tillämpar vi samma lag här så ska det bli x upphöjt till 11 plus 6. Och 11 plus 6 det är 17. Så svaret blir x upphöjt till 17. Här har vi en annan uppgift. I upphöjt till 13 delat på i upphöjt till 9. Och då tillämpar vi andra potenslagen som säger att a upphöjt till x delat på a upphöjt till e ska man skriva som a upphöjt till x minus e. Så då blir den i upphöjt till 13 delat på i upphöjt till 9 som i upphöjt till 13 minus 9. 13 minus 9 är 4. Så svaret blir i upphöjt till 4. Här har vi en till exempel som säger att c upphöjt till 5 och det hela är upphöjt till 2. Och då tillämpar vi den här tredje potenslagen som säger att a upphöjt till x och det hela upphöjt till e är samma som a upphöjt till x gånger e.
Alltså man multiplicerar exponenterna och man skriver basen bara en gång. Så det blir då C upphöjt till 5 och det hela upphöjt till 2 blir C upphöjt till 5 gånger 2. Och 5 gånger 2 är ju 10. Så blir svaret C upphöjt till 10. Och till sist så tar vi den här uppgiften som är 2 upphöjt till 0 plus 0,5 upphöjt till 0 plus x plus 4x upphöjt till 10 upphöjt till 0. Så som sagt, vilken tal som helst upphöjt till 0 är lika med 1. Så 2 upphöjt till 0 ska vara lika med 1. 0,5 upphöjt till 0 är lika med 1. Och det hela parentesen upphöjt till 0 är lika med 1. Spelar ingen roll vilken tal det står. Upphöjt till 0 är alltid lika med 1. Och då kan vi skriva 1 plus 1 plus 1 lika med 3. Så svaret blir 3. Sen har vi några lager som beskriver hur man skriver små och stora tal i grundpotensform. Så om vi till exempel har den här stora tal, 56 miljoner, då kan vi skriva den som 5,6 gånger 10 upphöjt till 7. Alltså decimaltecknet i vanlig fall är här och man flyttar den till vänster med 7 platser när man kommer till 5, mellan 5 och 6. Och det är därför det blir 5,6 gånger 10 upphöjt till 7. Här har vi decimaltecknet här och vi ska flytta den mellan 3 och 8. Och hur många platser behöver man flytta den? Det är 5 platser. Och då skriver man 3,8 gånger 10 upphöjt till minus 5. Alltså när man flyttar till höger sida, decimaltecknet till höger sida, då skriver man minus i exponent. Och när man flyttar decimaltecknet till vänster, då skriver man plus i exponent. Så alltså man har skrivit dessa tal i grundpotensform. Och på allmänt sätt så säger man att i grundpotensform kan man skriva ett tal som a gånger 10 upphöjt till n. Där 10 upphöjt till n är 10 potens. N kan vara vilket tal som helst. Det kan vara minus, det kan vara plus. Minus 5 till exempel, eller plus 9 och så vidare. Och a ska vara ett annat tal som måste ligga mellan 1 och 10. Det är ett villkor för att det ska vara grundpotensform. Om a är större än 10, då är det inte längre grundpotensform. Så till att sammanfatta, tal i grundpotensform skrivs som a gånger 10 upphöjt till n. A måste vara mellan 1 och 10. Det var allt den här gången. Tack och hej då.